jättevälkomna hit till den här föreläsningen på tema vitesnorm och dess påverkan på organisation. Nej. Varför gör du sådär? Jag är sur på min dator. Ingenting funkar. Nej, det ska funka. Så ska det se ut. Jag som håller föreläsningen heter Anna Erlansson. Jag är förbundsordförande för Spelförbundet Svelo. Jag är även lajvare sedan på tok många år tillbaka. Jag sysslar även med brädspel, rollspel, kortspel, en smula figurspel, fantastik, östländsk populärkultur och datorspel och tv-spel. Ja, jag sysslar med väldigt mycket. Jag har inte så mycket fritid. I grund och botten så utbildar jag journalist och har de senaste åren inneg in i Svelo på heltid. Jobbat främst inom Sveriges Radio som digital redaktör, researcher och producent. Jag har även jobbat med mindre tidningar och främst i Halland. Jag är jätteglad att få komma hit idag och föreläsa på det här ämnet. Det är något som ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat, både som nörd men även yrkeslivet. Jag skrev min kandidatuppsats i journalistik på tema mening med mångfald ihop med min kollega Lovisa Hansson. Och då undersökte vi hur journalistiska arbetsgivares inställning till mångfald var. Och varför de ansåg det vara viktigt på en arbetsplats. Inom Sverok just nu så håller jag tillsammans med min kollega Alexandra Hjortsvang som är förbundssekreterare. Vi håller på att ta fram en rapport om hur den etniska mångfalden inom Sverok ser ut. Och vi kan jobba för att göra den bättre. Vi skickade ut en enkät för år till Sveroks medlemmar. Vi fick 5000 svar, vilket var mer än vad vi väntade. Och med lite tur så är denna undersökning klar under året. Vi ska vara klara med en rapport. Och då ska vi också ta fram konkreta åtgärder på vad vi kan göra hos er. Vad det är som kan göras för att förbättra situationen. Yes. Jag kommer använda några ord om den här föreläsningen som det är bra att ta koll på. Första ord jag kommer använda är rasifierad. Att vara rasifierad innebär att man fysiskt uppfattas som utlandsfödd och annat än svensk. Det är en person som blir utsatt för rasism på grund av namn eller etnicitet. Det är ett bättre ord än icke-vit som förhåller sig till vit som standard och bättre än invandrare slash utlandsfödd. Då många som är födda i Sverige också utsätts för samma rasism som de som migrerat hit. Och den här beskrivningen har jag hämtat från antisemitism. Det andra ordet jag kommer använda är utomnordisk bakgrund. Och det innefattar personer som är födda i ett utomnordiskt land samt inrikes födda personer med båda föräldrarna födda utomlands. Och den här definitionen har jag hämtat från Statistiska centralbyrån 2006. Ni får jättegärna ställa frågor, men gör så att ni ta era frågor, spara dem och ställa dem på slutet. Så har, jag ska lova för sekreterare att jag har tid för frågor. Också för att jag ser det väldigt dåligt att det syns här. Så jag kommer att se om jag räcker upp handen ändå. Slutligen, det här som sägs i föreläsningen, det är inte en universell sanning. Det är mina tankar, det är mina åsikter. Så kom ihåg det. Det är liksom inte the perfect truth. Så, vad innebär då vitesnorm? Först och främst måste vi reda ut vad vitesnorm faktiskt är och vad det innebär. Kort sagt så innebär vitesnormen att det vita är standard i samhällskultur. Det är det som anses normalt, som standard i vit och ett typiskt vitt utseende. Det blir väldigt tydligt om man till exempel tittar på tv-serier, filmer idag och även hur representationen ser ut av modeller som vi springer förbi på poster på gatorna. Normen är att det är vita människor som lyfts fram, vita människor som står i fokus och det är det vita utseende som anses åtråvärt och eftersträvansvärt. Och detta skickar ut en väldigt tydlig bild, och den är att vit, det är något som är bra att vara sfer är det inte. Motsatsen till vitesnorm, det är den här bilden att alla har samma förutsättningar oavsett hudfärg eller uppfattad härkomst. Och tyvärr är det inte så idag. Och här brukar jag ofta fråga, men så allvarligt är det väl inte. Är vitesnormen verkligen så farlig? Och jo, det är så pass allvarligt. Det är en väldigt farlig norm eftersom vitesnormen och upprätthållandet av denna, det är ett led i en rasistisk struktur. Vitesnormen i Sverige, den sker på rasifierade människors bekostnad. På så sätt att rasifierade har svårt att synas, höras eller ta plats i ett samhälle där vitesnormen finns. Vitesnormen påverkar också hur rasismen sprider sig. För i ett samhälle där vitesnormen förstärks genom att vara eftersträvansvärd och en högstatussymbol, så blir det som är annorlunda än vitesnormen något främmande. I det här fallet handlar det om att allt som inte är vit hud anses främmande. Och det här skapar inställningen att det anses okej att ha fördomar och tycka illa om rasifierade
enbart för att de inte ser ut som alla andra. På sikt gör detta att rasifierade blir måltavlor för fysisk och verbal rasism. Och genom att inte lyfta problematiken med vitesnormen och hur detta påverkar samhället, så ser vi till att detta fortsätter. I korthet, om man vill kämpa mot rasism så måste vi faktiskt tänka på hur vitesnormen påverkar oss som individer och som samhälle. Så, hur påverkas en organisation av en vitesnorm? Om vi tittar på diskrimineringslagen från 1999 så står det följande, och nu parafraserar jag lite fritt här. Arbetsgivare har en skyldighet att aktivt främja lika rättigheter och möjligheter för alla, oavsett etnisk tillhörighet. Samt att det är dessa personer, alltså arbetsgivare, som har det slutgiltiga ordet om vilka som blir anställda samt hur en arbetsplats är sammansatt. Sånt att detta gäller för arbetsgivare. Men det här tänket kan även appliceras på organisationer enligt mig. De flesta organisationer idag är överens om att det är jätteviktigt att vi har en bredd när det gäller mångfald. Och dit räknas vi att även att ha en bredd på sina anställda och inom organisationen när det gäller sånt som att ha en utomnordisk bakgrund. Vilket leder till att organisationen får en etnisk mångfald. Och fokus när man pratar om etnisk mångfald, det handlar om att finna personer som har en utomnordisk bakgrund eller som är rasifierades till sin organisation. Och då landar vi i den här frågan. Varför anses detta vara viktigt? När jag och min kollega Lisa skrev vår uppsats, som heter Mening med mångfald, en kvalitativ intervjustudie som gjordes 2011, gud, det är länge sedan, så intervjuade vi 11 arbetsgivare på olika redaktioner runt om i Sverige inom press, radio och tv. Och vi ville prata med dem varför de ansåg det vara viktigt med mångfald, och då främst med inriktning på etnisk mångfald. Vår uppsatsen riktar sig som sagt mot arbetsgivare på journalistiska redaktioner. Men ju längre tiden har gått och ju mer jag börjat gräva ner mig i kampen mot rasism och arbetet mot att bryta vitesnormen, så inser jag att de frågorna vi ställde till arbetsgivare kan appliceras på organisationer också. Till exempel frågorna, varför är det viktigt med mångfald? Hur kan det uppnås och vad ger den på lång sikt? Och när vi gjorde vår kandidatuppsats och intervjuade arbetsgivare, så lyfter de flesta av de intervjuade den självklara saken att det inte endast är etnisk mångfald som är viktigt på en arbetsplats, utan även en variation av kön, ålder, social bakgrund samt en geografisk spridning av medarbetarna. Detta för att, som man sa, en mer heterogen relation skulle tilltala de personer som konsumerar medierna. Och det här är ju rätt självklart på många sätt. För genom en bred representation så tilltalar en organisation fler personer, samt att de får in en bredare kompetens i form av olika perspektiv. Och motsatt till detta, när en organisation har en för homogen sammansättning av människor, så påverkar det hur den kan uppfattas utåt, men också vad för typ av erfarenhet och arbetskompetens som de involverade kan bidra med. I korthet så kan vi sammanfatta med det att om alla på en arbetsplats stöter i samma form, har samma åsikter, kommer från samma bakgrund, så kommer arbetsplatsen fungera ja, bra ett litet tag. Men den kommer inte utvecklas. För vi behöver olika erfarenheter, vi behöver olika bakgrunder, vi behöver olika kompetens och kunskap för att kunna utvecklas och för att en arbetsplats och en organisation kan göra sitt bästa som det bara är möjligt. För har man inte det, så finns risken att man tappar bort perspektiv och det gör att en organisation bara bäddar sig nere i samma målgrupp som man försöker nå och inte nå nya grupper. Och det är inte jättebra. Och det här låter igen väldigt självklart, för det är klart att en organisation vill vara så bra som möjligt. Men trots att den här vetskapen finns, så är det många organisationer och även föreningar som är präglade av en stark vitesnorm. Och när man pratar om etnisk mångfald och hur vi uppnår detta, så betraktas det som en rätt svår fråga. Och då kommer vi till, varför är det så? Först ska vi då titta på begreppet mångfald. För att det här pratas ju jättemycket om. Det lyfts i varannan diskussion, varannan debatt. Det anses vara så viktigt. Och när jag och Lovisa gjorde vår kandidatuppsats så pratade vi med arbetsgivaren detta. Men vad tycker ni om mångfald? Och då fick vi många olika svar som var så här. Mångfald, ja det är en jätteviktig fråga. Ja, vi ska ju ha bättre mångfald. Mångfald är något vi arbetar med då. Alltså mångfald är något som ligger väldigt rätt i tiden. Så det är ju väldigt bra att vi tänker på det. Så det är ju skitbra att ni har tänkt på det. Men den första frågan är inte att ni har tänkt på det. Den första frågan ska vara,
Varför är mångfald viktig för er organisation? Vad innebär det här greppet för er som organisation? För mångfald kan betyda så otroligt mycket saker. Det kan betyda från att man har en jämn könsfördelning till en organisation har ett jättebra tänk rörande inkludering för olika funktionsvariationer till en organisation har jättebra spridning när det gäller ålder. Och när det gäller etisk mångfald, som är det som behövs för att byta fram, så brukar jag anse följande ord till varför det är viktigt. Nu ska vi se mer. Meningen med att arbeta med att bredda den etniska mångfalden i en organisation brukar jag koka ner till några få saker. Internt så handlar det om att man får in en unik kompetens som kan komma ifrån en annan bakgrund, ett annat språk, men framförallt ett annat perspektiv på samhället. Extern så visar det också på en vilja att bredda representationen inom organisationen och genom att visa på ett aktivt arbete för inkludering. Alltså att man faktiskt jobbar med det på riktigt. Och det här låter igen så jätteenkelt, men vi snubblar fortfarande på detta. Och här vill jag lyfta upp att vi är så överdrivet ängsliga när det gäller den här frågan om etnisk mångfald. För det anses obekvämt att prata om det faktum att vi fortfarande har en stark vitesnorm, både i samhället, i arbetslivet, i våra organisationer och även i Live Sverige. Och det här leder till den här överdrivna ängsligheten leder till att så fort frågan om vitvisdom, om rasism och representation dyker upp så brukar det komma argument som är så här, ja, men alltså i vår organisation så jobbar vi ju mycket med mångfald på något sätt, så men alla är ju välkomna. Eller om vi tittar på Live Sverige då, att jag är live för alla. Om rasifierade ville komma så skulle de ju dyka upp, eller hur? Mm? Men det är faktiskt inte annan förbannad jävla ursäkt för att låta bli att göra någonting. Jag är så trött på att se de här argumenten dyka upp i diskussioner om och om och om igen. Vare sig det är arbetslivet, i organisationer, i Live Sverige, i journalistlivet, you name it. Jag är så trött på detta. Det är så trött, för det är en ursäkt. Och jag är ungefär lika trött på den ursäkten som jag är lika trött på att se många av mina vita människor som står och säger om utvecklingen. Ja, men vi har fått in en etnisk mångfald. Titta på organisationen, den är skitbra. Titta på Live Sverige, det går ju jättebra. Vi har faktiskt jättemycket. Och jag som på kanten säger att ja. Alltså på riktigt, vi har kommit en liten bit, vi är bättre än vad vi var för 10 år sedan. Ja det är, men alltså vi har inte kommit fram än när vi har stått stilla de senaste åren, så jag skulle inte säga att det är bättre. Och de säger, jag ser inte problemet, då pratar du om han. Och jag bara, jo faktiskt på riktigt, vi har långt kvar att gå. Och det här är så synd, för om vi tittar på samhället i stort så är vi jätteduktiga på att konstant och väl behöver driva frågor om inkludering. Till exempel när det gäller könsfördelning och representation. Vi har varit skitduktiga på att vara feminister senaste år och lyfta frågor om kvinnors representation. Vi har varit så jävla duktiga. Vi driver den här frågan konstant, nonstop. Vi tillåter inte att den glöms bort. Vi lyfter den och det är så jävla bra. Vi kräver åtgärder i den frågan och vi agerar konstant. Men när det gäller etnisk mångfald så landar vi att ja, det är viktigt. Och sen vill ingen ta i det med tång. Och det blir inte bättre när den här diskussionen om vitisnorm lyfts. Till exempel inom organisationer så möts det oftast med en defensivitet som gör att frågan flyttas från att handla om rasifierade situationer, att vi borde få in mer etnisk mångfald för det är bra, till att handla om vita personers känslor och åh vad jobbigt det är att höra om någonting som vi faktiskt brister i. Jag brukar jämföra det här med argumentet inte alla män. För då brukar folk förstå faktiskt vad det handlar om. Och jag förstår det här. Jag förstår det så väl. För det är skitjobbigt att analysera sin egen situation. Att se sitt eget privilegier. Det är skitjobbigt. Och det är jättesvårt när man sitter och inser att åh fan, jag tyckte jag var jättebra på det här med mångfaldstänk. Men jag brister. Shit, jag kan ingenting om det här. Jag faller igenom. Jag förstår att det är jobbigt. Och det är okej att göra misstag. Det är okej att inte veta allt. Herregud, jag visste inte allting om allting när jag går in i Live Sverige eller organisationer. Det är helt okej. Men det är inte okej att använda det här som ett argument för att tysta ner, rasifierade och undvika att prata om olika ämnen. För till syvende och sist så måste vi kunna ge plats för rasifierade att höras. För att det blir ännu ett upprätthållande av vitesnormen när rasifierade tvingas backa i en fråga rörande etnisk mångfald och representation på grund av att vita anser det vara jobbigt att prata om. Och jag kan inte låta bli.
Parallellt vill jag dra en debatt till, eller jag vill dra en parallell till den roliga debatten om kulturell appropriering som kanske del känner till. Och för det som inte vet vad det är, så innebär kulturell appropriering är när människor ur en majoritetskultur, ofta de med politisk och ekonomisk makt, approprierar på en minoritetskulturella attribut. Till exempel när vita mer än gärna approprierar delar ur rasifierade kulturer utan att ha en hänsyn till huruvida det är sårande eller kränkande, en nidbild som sprids, eller om det bidrar till att ytterligare förstärka fördomar som finns om gruppen som rasifieras eller approprieras. Och om vi tittar på det så handlar det om att vita som gör de här sakerna blir betraktade som coola, lite edgy, lite udda. Och den rasifierade som gör de här sakerna för att det är en del av deras kultur blir betraktade som skumma, udda, lite främmande. Alltså inte en del av vithetsnormen. Exotiska. Exotiska. Tack så mycket. Och debatten om kulturell appropriering, den rasar mer eller mindre hela tiden. Jag såg ni ett forum igår där det lyftes upp och det kokade ner till wow, jag som vit person kan inte göra någonting, åh vad jobbigt det är. Och den här debatten, den kan hållas levande. Men när vi tittar på frågan om etisk mångfald så blir det så obekvämt tyst. Och det är något som är skevt när det blir så här. Och vi måste inte bara prata om detta som jag gör, utan vi måste gå till botten med det. Och de strukturer som ligger bakom och som skapar de här stereotyperna, som skapar de här förutsättningarna för oss. För det här bidrar till att vithetsnormen faktiskt lever kvar. Och etisk mångfald och representation inom det här området måste lyftas mer inom organisationen, arbetslivet och Sverige om vi ska se till att få en förändring. Och det första steget enligt mig är att vi ska nå ut till fler personer med utomnordisk bakgrund som är rasifierade och se att dessa dels känns inkluderade och välkomna i en organisation och dels se till att de finns representerade, att de syns i en organisation. Men, hallå, Anna. Ska vi till en token black person bara för att det ska se bra ut med mångfald i vår organisation? Är det du säger? Ja. Och nej. För er som inte vet, token person eller tokenism, det innebär att en organisation enbart gör en symbolisk ansträngning för att framstå som inkluderande. Detta genom att till exempel anställa en person från underrepresenterade grupper för att ge ett sken om att det jobbas med mångfald. Men organisationen har inte en bakomliggande plan med detta. De har ingen långsiktigt tänkande för hur mångfald ska uppnås. Och de saknar också insikt i varför det är viktigt med att bredda den etiska mångfalden. Tokenism är jättedåligt. Tokenbörsen är skitdåligt. Och jag vill också understryka här, om vi tittar på Live Sverige, att vi är en handfull rasifierade liveare och vi används som tokens av nästan alla live-arrangörer som finns. Och jag är en av dem som gärna ställer upp på fotografier när alla människor säger hej Anna, du, vi behöver foton. Kan du ställa upp? Jag vet varför de frågar mig, för de måste väl öppna och säga vi hade jättegärna behövt en rasifierad person. Jag ställer jättegärna upp på det. Om det är en live-föreningskampanj eller så här, som har bra arrangörer, bra mångfald, tänker jag att personerna driver frågan och är jätteengagerade i antirasism i vardagen, då kan jag säga absolut. För jag vet hur viktigt det är att rasifierade personer syns ut, för det är ett steg för att välkomna fler in i hobbyn. Och om vi tittar på organisationer, så om man är en organisation som bara har vita personer anställda, som är präglad av en väldigt stark vithetsnorm, att då anställa en rasifierad person där det inte tidigare funnits någon i kommission att organisationen har ett jättebra mångfaldstänk, vet vad de vill och har en bra långsiktig plan för detta, då öppnar det upp fler dörrar. Det öppnar upp för att anställa fler sfärer. För man säger att ja, men, vi kan göra det här är skitbra. Och framförallt, jag som har sfärer kan titta på dem och säga ja, men, ni har en person som ser ut som jag. Det är skitbra. Då vet jag att jag kan känna mig välkommen här. Det är en person som jobbar med bra mångfaldstänk, har bra tankar, bra inkludering. Och jag kommer inte att kämpa mig igenom en vägg av rasism och vara dubbelt så bra som alla andra när jag ska gå hit. Det gör faktiskt jättemycket. Och även vi ska anställa folk på grund av kompetensen. Kompetensen är skitviktig. För man vill ju ha folk som faktiskt kan göra det arbete man faktiskt är anställda för. Så finns det en faktor när vi rekryterar som gör att vi tenderar att anställa folk som liknar oss själva. Jag kommer tillbaka till det om lite stund. Men om vi tittar på token black person igen. Så säger jag nej till det. Av de här anledningarna jag räknat upp. Det är jättetråkigt när en organisation hamnar i en situation där de talar om varför mångfald är så viktigt. Men sen när man ställer mot väggen och frågar, ja men varför är det viktigt? Säger de, ja för att det är hett och inne. Det var visst lite kul. Alla andra gjorde det. Jag gör som de gör. Det är jättetråkigt. Och när de är i en sån situation
och ta in en token black person för att ha ett ansikte utåt men inte någon plan, så blir det jättefel. Det här är lite snårig skog att hamna i, för det är ett sätt att man vill få in respektive personer som kan vara representativa för organisationen och visa att man jobbar med inkludering. Men man vill inte hamna i att man har ansikte en token person. Och här säger jag att det är skitsvårt. Vi får inte bli för ängsliga och stå och stampa och känna att vi kan inte göra någonting för då blir det token. För då bidrar vi egentligen att upprätthålla en vitesnorm. Och det första är för att undvika detta är att vi kan tänka på hur vi rekryterar. Och med vad det finns för strukturer som spelar in när vi rekryterar. Och då ska vi titta på teorier om etnosocialitet och etnism. Etnosocialitet. Det innebär en benägenhet att anställa sådana som liknar en själv och som man kan känna igen sig i. Och detta brukar ofta vara ett mer eller mindre omedvetet sätt att stänga ut personer som är resfrierade eller har en utomnordisk bakgrund. Knism. Det är beteckningen på fenomenet att man anställer sådana människor som man känner på något sätt och som man vet att man kan lita på. Lite lik nepotism, men skillnaden i nepotism handlar om släkt. Knism handlar om folk man känner som man inte är släkt med. Men hur som helst, båda är en form av särbehandling. Och det gör att en person som har bra med kontakter, bra vänner, bra liksom folk som kan lägga ett bra ord för en, är den som får jobbet och inte den med mest kompetens. Och eftersom vi ändå har en tendens att röra sig väldigt mycket samma bubblor, så leder det till att om det är en organisation som är präglad av en vitesnorm, där ingen känner någon rasifierad, så kommer det leda till att de som rekommenderas till ett jobb, liksom om de säger, ja men jag känner person XY, kan jobba här. De är förmodligen också vita. Och det leder till att organisationen fortsätter upprätthålla den här vitesnormen. Och här någonstans brukar argumentet, ja men vi plockar den som är bäst utan hänsyn till färg, dyka upp. Och det här argumentet, jag förstår det. Jag förstår det jätteväl. Men för att man vill få fram den som har rätt kompetens, man vill få den som kan göra jobbet. Men man kan inte plocka fram det argumentet som ett försvar mot att man inte har en enda rasifierad inom sin organisation. För då förminskar man och man förnekar de strukturer som har funnits, som rasistiska strukturer som finns, som gör att rasifierade har svårare att få jobb. Och i förlängningen så leder tänkande utan medvetenhet om de här rasistiska strukturerna och vitesnorm till att organisationen kanske lyckas i sitt mångfaldstänk rörande ålder, könslörighet, geografisk spridning inom Sverige, men misslyckas när det gäller just den etniska mångfalden. Och igen, det är okej att inte lyckas hela tiden. Det är viktigt att komma ihåg att man behöver inte lyckas till 100% hela tiden. Det finns ingen check på att man ska checka in varenda gång man anställer något. Nu har vi lyckats med allting. Men man måste vara med på varför man gör de val man gör. Och framförallt så måste det finnas en kunskap om strukturer som gör att vi gör vissa val. Och sen så kan man också titta på en organisation och se att okej, vi har anställt 20 personer på 10 år. Alla kom från samma ort, alla har samma bakgrund och känner varandra. Då kanske man bör ta ett extra val och tänka på att det kanske är något fel på vår rekryteringsprocess. Och ja, externt för en organisation så handlar det mycket om bildmaterial. Och vilken bild en organisation väljer att projicera utåt. Och hur bra mångfaldspolicy och likamanningsplan de har, som också är tillgängliga för folk som söker jobb och som söker till organisationen. Det här är lite bildmaterial som vi från Sverok har. Vi tog fram det för några år sedan. Johan Lantz som illustrerat. Jättebra. Vi tog fram... vi har väldigt många olika verksamhetsgrenar. Live, fantastik, rollspel, cosplay. Vi har så många så jag knappt ens håller koll på dem. Men jag är ändå ordförande för det här förbundet. Men det här har de som mina favoriter. Det är för rollspel. Det är för e-sport. Och det är för live. Och jag älskar de här bilderna. För det visar att jag faktiskt tänker på det här med representation. Och det kokar ner till en organisation måste ju aktivt arbeta för att se till att deras bilder och fotomaterial speglar en mångfald. Inte bara rörande hudfärg utan också rörande ålder, könstillhörighet, familjesammansättning. Och det är så otroligt viktigt att man också gör detta varje år, inte bara lutar sig mot att ja, men vi har tittat på det här för 10 år sedan, då var det inget problem. För att världen förändras. Så att man måste alltid arbeta med det här regelbundet, konstant. Och som sagt, det här är mina favoritbilder. För att de visar på en etnisk mångfald med olika hudfärg. Och då brukar jag få frågan att varför är det så viktigt det här? Varför är det så viktigt att ha en mångfald? En etnisk mångfald? Varför är det så viktigt att visa upp olika hudfärger och yttre attribut? Och
Jag brukar säga att vi relaterar och identifierar oss med människor som liknar själva på sätt som exempel åldersmässigt, social bakgrund, könsstörighet och då samma hudfärg. Det handlar om vikten av representation, kort sagt. Och för mig personligen så har det spelat otroligt mycket på senare år. Och det har blivit väldigt viktigt ju äldre jag blir. Den här vikten av att se personer som är rasifierade, ta plats i organisationer, på film, populärkulturen, på ledande poster. För att det ger mig förebilder. Och jag kunde inte låta bli. Black Panther hade premiär för bara några veckor sedan. Rogue One, Star Wars film som hade premiär för nästan ett och ett halvt år sedan. Två år sedan. Och jag kan inte låta bli att ta med de här. För att det som de här filmerna gör för mig. Det är att de ger mig förebilder som jag kan se upp till. Och av döma hur de här filmerna blir mottagna runt om i världen av rasifierade personer. Så är det inte bara mig. Det är andra rasifierade också förebilder att se upp till. Och det här är så otroligt viktigt. För när rasifierade karaktärer får ta plats i film, i populärkulturen, i organisationer. Så ger det folk hjältar. Och om de här karaktärerna dessutom porträtteras på ett sätt som inte är stereotypiskt, inte är respektlöst, så det är guld. Och det leder till att det breddar gränserna för vilken plats rasifierade kan ta i världen. Både då i populärkulturen och filmkulturen, men även i verkliga livet och i organisationerna. Och det här breddar också världens syn på vad rasifierade kan uppnå och vad vi får uppnå. Det är sådana klassiker. Sådana, jag är förbundschef för Sverok. Och folk bara såhär, wow, det är ascoolt, det är skitbra. Jag bara, ja, i Norge har vi Habiba Strei som sitter som ordförande för Riberium, som är rasifierad. Och vi har även Rosalind Marbin som sitter från LSU i Sverige som blir invald i år, som också är rasifierad. Och när vi stod och pratade på vårt, när vi stod och pratade i olika perioder så frågade jag, men varför sökte du dig till organisationen? Varför ville du bli ordförande? Och vi alla sa, för att vi såg att det behövs en förändring. Och för att vi har också varit små och suttit där och känt att det finns ingen som ser ut som jag. Och då landade vi alla tre i, nej men då ser vi till att det finns någon som jag där. Och så ställde vi oss själva där. Och det är det som vi faktiskt, och det har vi kunnat göra för att det finns sånt här. Det finns folk som vi kan titta på och säga, de har lyckats, de har gått för. Vi har Oprah som har som sagt att jag kan ta plats. Och det var också helt enkelt kunnat. Så det här är skitviktigt. Och representation som sagt. Jätteviktigt. Och skådespelaren Riz Ahmed som hade en väldigt framträdande roll i just Rogue One. Han sammanfattar vikten av representation väldigt bra för mig. I den här meningen. Representation. Gud vad långt ner allting hamnar. Ah. Representation is fundamental to what to expect from our culture. When people don't feel represented, you get extremism, division and lose out on our full potential. Things can get very ugly very fast. Let's step up and represent. Och i korthet innebär det att när folk inte känner sig representerade, när sfär inte känner sig representerade så känner vi oss utestängda och det är att vi faktiskt inte känner att vi kan uppnå det som vi vill göra. Och det leder bara till segregation. Skitdålig grej. Så representation är något jätteviktigt. Jag rekommenderar verkligen att om ni vill lära er mer om varför representation är viktigt så ska ni googla på Riz Ahmed, hitta hans tal som han höll för Channel 4. Det är jättebra och det finns på nätet på 1000 platser. Men som sagt, även när det gäller en sån här jättebra sak som just extern representation av något som projicerar utåt så är det medvetet om, så gäller det att det finns en medvetet om varför man gör det och också att man är självkritisk så att det inte blir så att vi smäller upp en bild på en mörkhet person här och så räcker det för att det är hippt och coolt. Det ska inte helt finnas en tanke bakom varför man gör det. För let's face it, det finns inget värre än en organisation som smäller upp en bild på en rasifierad person på sin hemsida. Och sen när man tittar på organisationen så har de inte anställt en enda rasifierad. De har inget mångfaldstänk. Och när man frågar dem har de ingen plan för de tänker för att de ska uppnå etisk mångfald. Det är skitdåligt. De har inte heller greppat vad representation är viktigt. Men en organisation som har bra etisk mångfald bland sina anställda. Och även i hur de representerar utåt i bildmaterial. Samt att de har ett bra tänk när det gäller mångfald och likabehandling. De har bra policy, de har bra transparens och kan svara på de här frågorna. En sån organisation har potential att nå så många fler grupper av människor. Och det kanske viktigaste av allt. De vill att bryta vitesnormen och visa på en vilja att de faktiskt inkluderar människor i sin organisation. Så,
Varför ska vi då våga bryta mot vitesnormen? Ja, för det första så ska vi då se till maktstrukturerna. Rasifierade personer har historiskt sett inte haft samma maktposition som i samhället som vita och har fortfarande inte riktigt samma status. Tittar vi på vit hy så har det varit och det är en markör som signalerar hög status och detta gäller även i länder vars befolkning består av en majoritet mörkhyade. Det är jätteviktigt att komma ihåg detta. Tittar på mitt andra hemland Sri Lanka så räknas mörkhy faktiskt därför något dåligt. Vit hy är en markör på rikedom och hög status. Och jag ska inte säga att detta beror på kolonialism och det faktum att landet har varit en brittisk koloni under x antal år. Men jag tänker säga att det faktiskt beror på kolonialism och en vitesnorm som underblåser rasistiska strukturer. Punkt och slut. Det är jätteskadligt. Och samma struktur, samma tendenser kan man märka i länder som Sydkorea, Indien, Pakistan för att nämna några exempel. Och vad vitesnormen gör, förutom just pressen på det utseendemässiga, vilket lägger orimliga krav på rasifierade att nå upp till. Man ska se så blek ut som möjligt. I Sri Lanka har det resulterat i en rad med skadliga blekmedel som är jättedåliga. För att man ska nå upp till det här omöjliga kravet. Förutom det så handlar vitesnormen främst om misstänkliggörande. För det här resulterar att rasifierade bemöts som mindre trovärdiga. Det gör att i Sverige idag är svårare för rasifierade personer att få jobb. Och som för rasifierade personer som har ett icke-svenskt namn. De ska inte ens gå in på. Plus det faktum att rasifierade personer måste bete sig dubbelt så bra när man är ute. Man måste visa sig från sin allra bästa sida trots att man kanske sitter och gråter på insidan. Och man måste kämpa 40 gånger mer för att kunna upp till de mål man vill. För att vi betraktas som avvikande från vitesnormen och därmed några som måste visa sig dubbelt så mycket. Jag brukar ofta tala mig väldigt varm om detta med varför vi måste fortsätta prata om rasistrukturer. Varför vi måste fortsätta att bryta mot vitesnormen. Jag vill också poängtera att detta är inte någonting jag alltid har gjort. Som sagt, jag var inte så inläst på detta för några år sedan. Det här är någonting som jag började med kanske 10 år sedan. Det var då det började bli så här viktig fråga för mig. För innan dess tänkte jag, men människor är väl snälla. Vi kan väl alla komma överens och leva i ett samhälle där alla mår bra. Och det är väl ingen som skulle döma ut mig för min hudfärg. För alla vet ju att rasism är dåligt. Det har vi gått igenom med så många vänner. Varför skulle det tänka finnas fortfarande? Och så inser jag att det inte var så. Och orsaken till att jag faktiskt engagerar mig mycket i de här frågorna nu. Och tycker det är så otroligt viktigt med att organisationer och liveföreningar och liknande faktiskt visar att man arbetar med detta. Det är för att jag ser att rasismen och främlingsfientligheten i Sverige idag ökar. Och det normaliseras också väldigt mycket snabbare än vad jag trodde den skulle göra. Genom att inte vara medveten om hur vitesnormen spelar in i vårt samhälle, vår organisation och i våra föreningar. Så bidrar det att rasismen faktiskt normaliseras mycket snabbare. Och det tror jag ingen av oss som sitter här inne faktiskt vill. Och jag tror också lite positivt att medvetenheten om de här frågorna är bättre nu än vad det var för 20 år sedan. Men det ser fortfarande rätt skevt ut. Så. Vad kan vi göra då? I organisationen. Så gäller det framförallt då att vara medveten om hur vi tänker gällande rekryteringen. Och vad det betyder just med etnisk mångfald för just er organisation. Varför är det viktigt? Och hur rekryterar vi? Som sagt, har vi anställt 20 personer på 10 år och alla kom från samma bakgrund, alla är kritvita. Så gå tillbaka, ändra rekryteringspressen, gör om, gör rätt. Och det är jättebra om organisationen har en bra mångfaldspolicy, en bra plan och en likabehandlingspolicy som jobb, hur man ska jobba med detta. Och en mångfaldspolicy behöver inte vara 10 sidor lång. Den kan vara en halv A4. Längden är inte viktig. Det är viktigt att man faktiskt vet varför man ska jobba med detta och hur man gör det. Och ett annat viktigt steg i detta är att ni har en bra metod för att ni jobbar med det. Och ett bra mål. För har ni inte en metod för det, har ni inte ett mål så kommer det inte bli mätbart. Och i saker inte mätbara så kommer det att ni inte kan se hur det har utvecklats under åren. Vilket gör att man tappar peppen att jobba med det. Lite grann en sak som man jobbar med, ja, med könsrepresentation. Till exempel på radion så jobbar vi med att vi, när vi har ett program så säger vi, man vilka har kvinnkodnamn, vilka har manligt kodnamn, vilka icke-binära, alla. Och så i slut på veckan ser vi, ja men hur ser det ut? Aj fan, vilken övervikt av män. Då får vi jobba med det till nästa vecka. Och sen i slutgång säger vi, fan titta här, här har vi ökat, här har vi det bra och här har vi gått ner. Mätbart gör att man blir motiverad. För har man inte mätbara mål, har man ingen metod, så kommer det att man går runt i en cirkel i en organisation och sen efter 10 år inser man att aj fan, vi glömde det här med ett mångfald igen. Det var ju tråkigt.
Tittar vi på Line Sverige så är det en väldigt vit hobby. Det har blivit bättre de senaste 10 åren. Men antalet rasifierade lajvare är väldigt få. Antalet mörkhyade lajvare är väldigt, väldigt få. Så jag vill skicka med till lajvförening och arrangörer. Hur de kan arbeta med att inkludera rasifierade lajvare och krossa vitesnormen. Tänk att det är lite bra att vi ändå på ett lajvkonvent. Första steget. Ha en inkluderingspolicy. Ha en mångfaldspolicy. Och en plan för ditt arrangemang och din förening jobbar just med att bredda den etniska mångfalden. Skriv att rasism riktad mot offentligheter, det är helt förbjudet. I din förening och innan, under, efter ett live. Det ska inte kunna finnas, det tolereras inte. Om det är så att ditt live har rasism i spelvärlden, skriv tydligt ut hur denna tar sig form. Transparens är en jättebra grej här. Ha rasifierade med tydligt i bildmaterialet och på foton. Här brukar det dyka upp att jag känner inga rasifierade lajvare. Det är jättejobbigt. Och det finns rasifierade lajvare och jag vågar inte fråga för tänk om att ta illa upp. För det första, det har blivit bättre. Det finns rasifierade lajvare i Sverige. Angående att våga fråga dem. Ja, jag säger hellre våga fråga än bara stå och inte göra någonting alls. Ta kontakt med några rasifierade lajvare du vet finns. Var tydlig med att hej, jag har rasifierat live. Jag har tänkt så här när det gäller etisk mångfald. Jag vet inte att nå nya människor. För jag vet att vi är en väldigt vit hobby. Skulle du kunna tänka dig med på bild? Var tydlig med det syfte. Ibland kan du få ett nej. Jag vill inte. Och ibland kan du få ett fan vad kul att du tänkt på det här. Jag är med. Men fråga hellre än att bara stå och göra ingenting. Och gällande bildmaterial. Du vill inkludera sfärer. Du vill inte exotifiera dem. Så därför. Ha inte en hemsida där allting ser jättebra ut och dina rasifierade lajvare hamnar på bilden som representerar den onda sidan. Jättedåligt. Du vill faktiskt få rasifierade lajvare känna sig välkomna. Du vill inte bygga på skadliga stereotyper. Och sist här. Många arrangörsgrupper i Sverige idag är vita. Och därför är det ännu viktigare att ni har med er tydligt att ni vill inkludera rasifierade. Genom att ha ett bra tänk i texten, i bildmaterial. Och att ni skriver tydligt ut den information som finns på hemsida, Facebook, Slack, Discord, vilka kanaler ni rör i. Var hellre övertydliga med detta än inte alls. Och som privatperson i din organisation eller din liveförening, vad kan du göra då? Första, läs på, utbilda dig i hur rasistiska strukturer fungerar, hur de påverkar vårt samhälle och vad man kan göra för att krossa dem. Var medveten om att du som vit person inte har tolkningsföreträde. Den är jätteviktig. Om det är en rasifierad person sitter och säger jag tycker det var skitjobbigt på senaste mötet vi höll i organisationen för att de här grejerna inte upplevde jag som väldigt rasistiskt och nedvärderande. Du som vit person ska då inte säga nej, men jag upplevde det så det är inte problem. Det du ska göra att säga okej, jättetråkigt. Vad kan vi göra för att undvika det till nästa gång? Våga ställa de frågorna. Det kan vara skitjobbigt men ta inte att det blir den här besvärliga tysten som blir så här, du sa någon som har jobbat genom ett tiger så kommer det alltid bli bra. Så. Sen också, ta en titt inom din organisation och inom din förening. Se hur materialet ser ut. Hur gestaltas rasifierade lajvare? Hur ser det ut? Kan det göras bättre? Var den som räcker upp handen på möten och säger att nu har vi glömt det här med etisk mångfald i vår likabehandlingsplan. Hur får vi in det? Och vårt bildmaterial är 3 år gammalt. Vi kanske borde uppdatera det. Kan vi ta med det här? Och det här ankrar det sista. Våga vara den personen som tar debatten. Våga vara den som faktiskt säger att vi behöver tänka på detta. Vi behöver hela tiden arbeta med detta. Var den personen. Så blir allting jättebra. Och då kommer vi in på sista frågan. Löser vi detta i en handvändning? Kan vi göra det här bättre? Kort och svaret är ja. Hårt arbete. Vi läser på utbildas hur rasistiska strukturer funkar. Och hur vi tillsammans influerar på vårt samhälle idag. Det långa svaret är ja, vi löser det. Men vita människor måste våga ta den här frågan på samma sätt som vi har behandlat frågan om jämställdhet. Inget mer gömmande bakom fina argument. Inget mer liksom att det blir besvärligt tyst när någon räcker upp frågan och säger det här var rasist. Utan vi måste börja arbeta med det. Vi måste våga arbeta med det. Man kommer göra misstag, men det är okej. Hellre att man frågar och tar reda på vart det är man gjorde misstag när man sitter och tiger igen det. Och vi måste våga lägga bort enkelheten rörande dessa frågor. Det får inte vara så att etnisk mångfald och hur vi uppnår detta är en sån här obekväm fråga igen om 10 år, om 5 år, om 2 år.
Och jag vill citera min vän Peter Hansson Silva som säger så här: vi måste ha vita människor som inte är mer rädda för cultural appropriation än vad de är peppat att utforska och uppleva icke-vita kulturer. Och vi måste tala om hur alla är ju välkomna, inte tydligt för att ursäkta, typ 99% av lag i Sverige är vit. Samma ursäkt skulle inte hålla när det gäller en könsbaserad obalans. Vi skulle aldrig acceptera det, överhuvudtaget. Och det gör vi inte. Och det här är ju att vi inte gör det. Det är feministernas seger, men det är fortfarande en kamp som vi måste ta. Ja. Och alla sista jag försöker med här. Låt inte de rasifierade personer ni har i era organisationer, i era lifeföreningar, låt inte dem vara de som sitter ensamma och räcker upp handen och säger jag har tagit upp det här igen 51 gången, vi har glömt att tänka på detta med etisk mångfald. Låt inte dem kämpa ensamma, stötta, finns där. Var de som driver frågorna, var de som ställer er brev och var obekväma. Utbilda er. Det kommer gå bra. Det är skitläskigt att inse att man har liksom brister och att man kanske inte har allting på fötter. Men det går att lösa på riktigt. För detta med att vi är olika, det är inte något dåligt. Det är något jättefint, något jättebra. Vi behöver olika erfarenheter. Vi behöver olika kompetens och olika bakgrund. För att kunna bli så bra som vi bara kan. Och tittar jag på Live Sverige och på spelhobbyn i stort som jag jobbar med. Så är det en fantastisk värld som jobbar väldigt mycket med inkludering. Och vi har lyckats bli så bra för att vi faktiskt helt enkelt ifrågasätter. Vi kan bli ännu bättre. Det här är de fälten som vi faktiskt kan utvecklas i. Så jädra mycket mer. Det blir som en jädra bra utmaning. Så jag vill bara säga att det är en fantastisk plats vi har att arbeta i. Både i organisationerna och i Live Sverige. Jag vet att vi kan göra den så jävla mycket bättre. Men då måste vi på riktigt säga att jag inte står här med tår igen och föreläser. För då har vi misslyckats igen. Tack så jättemycket för mig! Jag tycker det är helt spontant. Jag har en väldigt låg vänskapskrets gällande rasifierade som lajvar. Och hur kan jag som person nå ut till folk personligen? Kan jag nå ut personligen till rasifierade lajvare och hur kan jag gå tillväga då? Jättebra fråga. Ska vi se här så jag säger rätt saker. Det första är som live har ju en tendens liksom att man rör sig i samma grupp, man postar i samma grupp. Facebookgrupper är omsatta vita lajvare. Det finns internationella grupper som heter Larsons of Color där vita är välkomna att liksom hänga och titta. Där går det att posta reklam om man vill nå, men de ger att live är internationellt. För då når man väldigt många och det är tillåt för vita för dem att posta så här: hej, jag gör reklam på mitt live, kom jättegärna hit. Så den rekommenderas där. Sen kan man alltid mejla in till Sverige och säga hej. Jag vill få hjälp att skriva mitt live i våra kanaler. I era liksom, nå ut till nya grupper. Då kan vi skriva i våra kanaler. Det funkar jättebra. Vi har en del kontakter med folk som jobbar med det här. Vi har kontakt med exempel Assyriska ungdomsförbundet. Som jobbar liksom, med assyriska ungdomar. Men där väldigt många av dem faktiskt är gamers. Och de vill också väldigt gärna få sina ungdomar. Att så här, gaming är bra. Live är bra. Så det är de två spontana tipsen jag skulle säga. Fler frågor? Så är det som privatperson att läsa på. Har du något tips om bra saker man kan läsa? Ja, jag gjorde en jättelång lista med länkar som insåg att den blev så väldigt lång. Gällande live. Posta den sen bara. Ja, men då gör jag att jag postar den. Men jag kan dra det så här snabbt. Om vi tittar på rasifierade lajvar som pratar så finns en väldigt, väldigt bra tjej från USA som heter Rachel Skellington som gör YouTube-videos där de pratar om live, om sin väg till olika live, men också just det här om vikten av representation och så. Men jag ska posta ut min länklista senast så blir det mycket lättare. Ja! Jag fick en länk från som är bilder från Black Panther-filmen och hur de har arbetat där liksom med de olika gearen och så för Wakandans. Och då funderar jag lite, för då var det väldigt mycket taget från alla olika kulturer stoppade i ett. Och jag tänkte, hur funkar det i representation liksom? För det blir lite allt afrikanskt i ett. Började skära sig eller är det representation fortfarande då liksom?
Min personlighet är att det inte skär sig, just för att de har varit så väldigt tydliga med att de drar inspirationen från. Och att de är på ett väldigt respektfullt sätt, att de lyfter upp det på ett bra sätt. Och de bäddar in det i en unik kultur som för framtid på ett väldigt positivt sätt. Men det är min personliga åsikt. Och jag är väldigt, väldigt artig med den filmen, för jag älskar den. Fler frågor? Jag skickar med en sak. Apropå vad vi har pratat om tidigare. Men jag jobbar med sånt här på jobbet en del och med prolog också. Så det jag upplever efter att ha liksom börjat så den interna processen som var när prolog började jobba med såna här saker. Det svåraste är att börja jobba med det. Så gör ni någonting, då gör ni mer än 90% av alla andra. Och sen så det handlar liksom väldigt mycket så här, börja våga prata om det internt. Man är kompisar och sen både vad det gäller liksom, när folk säger så här, men kan jag få tag i någon till ett foto och liksom, så här, men jag känner ingen, så här, det är jättevanligt att man känner så. Nej, men du kanske känner någon som känner någon, så här, posta om det på Facebook, så här, finns det, så här, och det är inte bara det för att få tag i någon till ett foto, utan också så här, vem kan jag kontakta som är expert på det här området liksom? För ni känner förmodligen någon som känner någon som har koll på mer än ni har. Och det handlar hela tiden om att när nu alla börjat få den här bollen i rullning, då börjar ni jobba med det och sen så gör ni fel. Och så säger någon det till er och då säger ni, det var jättebra på blodstadsföreläsningen. Hela tiden var de så här, vi har gjort fel, allt var fel. Då ber ni om ursäkt om ni behöver be om ursäkt och sen så lär ni er någonting. Så det handlar hela tiden om att börja våga jobba, lära sig av sina misstag, bli klokare, precis som du, vi pratade om det här för några veckor sedan, att du är såhär, gud, vad jag sa för 3 år sedan, herregud, hur jag hanterade konflikter på internet. Man blir, det är liksom, det finns inte, det finns ett nu, och sen finns det kanske hur man gjorde och vad man visste för 2 år sedan, men man utvecklas hela tiden. Mm. Och alla utvecklas hela tiden, vi lär sig, den här finns, Black Panther, den har inte funnits för 3 år sedan. Nej. Den finns nu, och nu kan vi referera till den och bara, fan, den här gör ju så här mycket, så att, det är liksom både som individer och i grupper och som samhälle så utvecklas vi hela tiden. Och vi lär oss av varandra och individuellt. Så att det är liksom, då är jag igen så här, börja. Ja, liksom. Det är jättebra att säga det, Peter. Du har blivit på en fantastisk plats. Får jag säga vad du arbetar? Ja, det går bra. Ja, Peter jobbar på att tåka bocka. Det är jättebra när det gäller representation. Jättebra. Jag har klistermärken. Men som Peter säger, börja. För att stå inte bara så. Ja. Jag vill bara säga en sak. För att du pratade om fota reserverade personer. Mm. Men också om jag ska arrangera en live. Kanske du kan fråga någon om de vill vara med dig. Någon reserverad person och arrangera med dig. Ja. Det är jätteviktigt. För de kanske känner andra. Mm. Och sen kan du få fler reserverade personer till din live. Och så fråga. Jag tänker göra den här livet. Kunde du tänka dig vara med och arrangera? Bara fråga. Ja, det är skitbra. Vi rör oss att det är väldigt mycket samma bubblor. Och då får man samma personer arrangera allt med samma. Men så här, fråga. Vad ska jag göra personer så att man får in lite nytt på riktigt? Mm. Ja. Jag brukar också typ... Jag har ju fördelen att få livea med väldigt blandat etniciserade barn. Och då brukar jag inte säga. Jag bara, du och du på slump tycker jag ska stå här lite längst fram. Här i mitten. Barnen bara, det kanske är för att jag är kort. Jag bara, ja visst. Så här, bara för att liksom verkligen få känna att de får stå längst fram och få synas tydligt. Sen behöver jag kanske inte säga till dem vad det är som gör att jag tycker att de ska stå där. Men, och det jag tycker är lite svårt är om det händer någonting där jag känner så här, ja det där kanske inte var så bra sagt. Hur kan man säga till sina kollegor och kompisar och arrangörer att så här, ja stopp, kan vi vänta där ett litet tag. Det här du sa nu, liksom, hur kan man göra det på ett snyggt sätt som liksom kan öppna för diskussion istället för att bara det där tyckte jag var diskriminering. Mm. Ja men det är jätteintressant att säga det. Som Bett säger, för 3 år sedan så var jag väldigt hetlevrad. För 3 år sedan har jag sagt så här, du är dum i huvudet, varför säger du så där? Det är inte jättebra att säga så. Man kan säga så här, okej, det du sa precis nu, hur tänkte du då? Mm. För ibland har folk så här, ibland har folk så här, nej shit, jag hade ingen tanke, jag bara slängde ut någonting för att jag var nog dum i huvudet, men jag inser när jag tänker på att det här var ju diskriminerande rasistiskt. Och ibland så säger de, när jag ser inget fel i detta, kan man fråga så här: okej, hur tänker du nu? Mm. Så här, och se liksom, bara liksom rota reda på tanken hur den går. Mm. Och sen också liksom, ha det här liksom, att tolka personen välvilligt. Personen kan häva ut sig jävligt mycket dumma saker.
Men också att man sagt, inte direkt går och vill bita huvudet av dem fast det kan kännas så i kroppen. Att nu jädrar, nu biter jag huvudet av dem. Men också så här, okej. Okay. Nu ska jag försöka vara den större personen. Så här, se hur tankarna går, se hur de tänker. För oftast så landar det i att de bara säger, nej men jag har inte tänkt. Jag är uppvuxen i kulturen faktiskt säger så här. Så här min bekantskap så använder samma ord. Men nu inser jag ju att det här är jättekränkande. Och så har man fram och så har man förmodligen gjort en person så här, som börjar tänka efter på det. Och kanske en person som nästa gång kommer säga till sin kollega att du, när du säger det där så har jag fått lära mig att det där faktiskt är jävligt kränkande och dåligt. Så jag tycker att jag ska sluta med det. Att man sprider den där grejen så att man till slut kanske liksom ser att ingen säger så mer. Så börjar man fråga så här, hur menar du nu? Vi behöver bryta till nästa grej. Ja, då bryter vi. Tack så mycket!